folk som har tränat med dem. Hur har chans? Jättekul, jättekul att få vara. Det är en bra klubb, bra förening, bra spelare. Så jag är jättetacksam att jag kom hit. Största skillnaden mot att spela i Djurgården? Bättre spelare, bättre organisation. Okej, okay, och du har ju fått spela med Nygård och Rickard Wallin också. Ett privilegium. Ja, det är jättekul att spela med dem.